Senare, en snabb liten inspelning. Jag som är närmare 50 och tränar 10, 12, 15 timmar i veckan får jag jobba med lite extra grejer för att få det att gå ihop. Nu dokumenterar jag bara 7-8 av dem. Jag jobbar ju med lite annat på 4-5 timmar i veckan givetvis också, som inte är med i alla dagsrapporteringar jag lägger här. Hur behåller jag motivationen då? Hur klarar jag av att hålla isär allting? Ja, gör så här då. Jag vänder kameran. Här är samtliga övningar som jag har samlat på mig. Genom att gå hos någon som kan det. Och samtliga då har ju ett datum. För att jag ska kunna gå tillbaka. I och med att jag då gör det som jag påstår att jag gör. I och med att jag då dokumenterar när jag är skadad. För att ha det kvar sen. Så kan jag gå tillbaka och se. Till exempel då i april månad hade jag ont i min rygg. Okej. Okay. April månad var jag hos de här. April månad fick jag den här träningen. Okej. Okay. Då backar jag 5 stycken träningsprogram som jag fått från dem. Börjar om helt enkelt på det träningsprogrammet. Utifrån där jag är just nu. I. Och sen kör jag vidare tills jag har kommit i kapp där jag var innan. Har jag en tid bokad med dem för att komma dit så upplyser jag dem att nu har jag fått backa i processen för att det har hänt någonting. Delar om informationen för att de ska kunna bemöta mig på bästa sätt nästa gång jag kommer dit. Och så byter jag nu då en gång i veckan fram tills dess att jag har kommit i kapp där vi var sist jag var som någon. Och utifrån den känslan jag har då så kan vi gå vidare. Det här är lite det jag pratar om till exempel på min, kommer ha den 21 då blir det väl va? Just det, den 24 menar jag. Den 24 när jag kommer ha min Zoom-föreläsning. Det här är absolut en sån här sak som gör att väldigt många misslyckas på vägen. Alla människor får ungefär mellan 15 och 20 bakslag per år. Det handlar om att 1. Hur vi hanterar bakslagen. 2. Hur vi kan hålla isär vad vi upplever, vad som är sant. 3. Våga se saker långsiktigt. Och 4. Våga se ett steg bakåt. Som att du har möjlighet att lära dig något igen i ett sidosteg. Gå tillbaka in på din bana igen för att kunna komma 2 steg framåt. Hängde ni med? Lite som en dans va? Våga gå 1 steg bakåt för att ta ett steg åt sidan. För att lära dig något som du missar där. För att komma tillbaka för att kunna ta 2 steg framåt. Eller välja inte våga ta ett steg bakåt. Stå kvar här. Fortsätta med det du alltid har gjort. Och undra varför det inte händer någonting. Ha det bra.